Hej. Jag har suttit här jättelänge och tänkt och så jag är lite yrvaken. Familjen har gått till jobbet och jag har väl inte någonting konkret att ta mig för och då tänkte jag kan göra en film. Och sen så när jag tryckte på så känner jag mig som en gammal farbror att jag sitter och tittar på interfacet och tekniken och jag har en telefon här där jag ser mig själv i monitorn. Och så när jag såg mitt eget ansikte som liksom det är inte helt lätt det här med när man plötsligt inser att jag är inte den jag tror att jag är. Jag ser inte ut som den jag tror att jag är. Jag tänkte att jag skulle prata om vad jag är rädd för idag. Jag antar att jag inte är olik andra i att jag är rädd för en massa saker. Jag är rädd för färre saker idag än vad jag var när jag var yngre. Men jag är fortfarande rädd för saker. Det jag tror att jag är mest rädd för, det är döden. Nej, det här går inte. Det här kan jag inte göra. Förlåt, det går inte. Jag kan inte göra en film om det här. Eller okej då? Okej? Jag sa döden för att det är det mest ytterliga. Den största katastrofen som kan drabba en. Min eller någon annans död. Det är på något vis det oåterkalleliga. Men egentligen stämmer det inte riktigt att det är det jag är mest rädd för just nu. Jag tror att det jag är mest rädd för just nu är att tappa kontrollen över saker. Och där är ju döden egentligen den yttersta kontrollförlusten. Så jag är rädd för att tappa kontrollen. Och jag har ett knep för sådana här situationer. När jag känner att rädslan blir för stor. Rädslan blir för stark för det oundvikliga. Det oåterkalleliga. Jag har haft den här tekniken sedan jag var liten. Men jag ska börja med att berätta lite grann om vad som är min rädsla. Och sen ska jag berätta om vad jag brukar göra då. Inte för att det är ett recept på en lyckad lösning. Men för mig är det det. Ända sedan jag var liten så har jag varit rädd för saker som tar kontrollen över mig. Stark vind. Sjukdom. När någon är arg på mig eller jag har gjort något fel. Det har skrämt mig i hela mitt liv. Och jag tror att det är, även om jag tycker att det känns tråkigt att säga, mitt behov av kontroll som är väldigt högt då. Fast jag jobbar med det jag gör, som ju mycket handlar om att släppa kontrollen över saker. Och att jag också lever ett så kallat liv, där ju kontrollen bara är en illusion. Vi har ju ingen kontroll över någonting egentligen. Och det är en ingrediens i mitt recept på en lösning. Jag minns att när jag var liten så kunde jag gå på en väg. Och så kunde jag känna hur vinden blåste. Och så kunde jag få en iskall känsla av rädsla att den här vinden kommer att blåsa bort mig. Om vinden var liksom ovanligt stark, att den kunde liksom ta i så hårt att hjälp, jag kanske försvinner. Och då kunde jag utmana mig själv. Genom att säga typ att kom igen då. Blås bort mig då. Är det här allt du kan? Så kunde jag skrika åt vinden då. Och då hände det ju nästan alltid att vinden vid något tillfälle ökade lite i styrka. Och då blev jag alltid jätterädd och sprang hem. Och sen så blev min pappa sjuk. Det här var 1998 tror jag. 1999 kanske det var till och med. Han fick en stroke. Och vi trodde inte han skulle överleva. Han gjorde det. Och han lever.
Men då ställdes rädsla på sin spets, det där med att eventuellt förlora sin pappa. Och jag var i den åldern då jag också kunde föreställa mig en värld utan honom, och den var inte så trevlig. Liksom. Då blev rädslan väldigt, väldigt stark. För min egen död, men också för hans. Och då sa min mamma någon gång någonting som sitter kvar i mig idag. Det är att vi måste säga ja till det som händer. Och då blev jag ju så förbannad på det. Hur kan man säga ja till det? Hur kan du säga ja till att den man du har 6 barn med kanske dör? Och då sa mamma att vad ska jag göra då? Och det har funnits kvar i mig i alla år sedan dess. Och jag har skrivit om det här och jag pratar om det i Somna med Henrik. Men vad ska vi göra då? Och nu kommer jag då till mitt knep som jag brukar använda mig av. Vad ska jag göra åt det faktum att någonting fruktansvärt kanske händer? Nu menar inte jag mitt barn kanske ramlar ner från balkongen, för det kan jag göra någonting åt. Jag pratar inte om fall där det finns saker man verkligen uppenbarligen kan göra. Men det faktum att jag kan gå ut utanför dörren här om bara 10 minuter och ramla ihop och dö av någon outgrundlig förfärlig anledning. Eller inte ens förfärlig anledning bara. Saker kan hända, vad som helst, när som helst, och man är aldrig beredd. Hur ska jag leva i en värld där detta är en realitet? Hur ska jag göra? Vad ska jag göra? Det enda jag kan göra är ju att säga ja. Kom igen då. Är det här det du kan? Visa mig. Ja. Och det är ju det smärtsammaste man kan göra. Men när man står inför situationer där man inte kan påverka vad som ska hända, vilket är nästan alltid, vad annat finns det då att göra än att säga ja? Och det här har hjälpt mig jättemycket. Okej. Det var det. Det var mina ord. Jag tänkte jag skulle försöka göra en sån här per dag nu.